amerikansk nummer 3 Corbin Collins, nummer 11 Tavarius Shine och nummer 14 britten Robert Gilchrist. Det försvar Lindqvist stannar kvar på Collins. Det är en mismatch. Crosspassning, långt skott utifrån ifrån Gilchrist, amerikanen. Det kanske inte är hans likör det där, men han sätter den i alla fall. Lindqvist har de tappat bort helt och hållet här i försvaret i Luleå. Det där är riktigt dåligt. Han kommer upp där, ingen som ens bryr sig om att gå ut på honom. Inte än viktigare för Spurlock, som inte riktigt har kommit till sin rätt inledningsvis. Palmblad prövar sin första trea. Och det där är livsfarligt att låta Palmblad komma runt skrin. Och Samba driver mot Lindström och räddas med sin miss av Gilchrist. Driver hela vägen, gör allting bra förutom att han inte får i bollen. Istället kommer Garcia full fart. Crosspassning till Barnes som stannar, skjuter en trea för att Gilchrist går ifrån honom. Och Barnes! Palmblad, här är det trångt, riktigt trångt. Tillbaks till Bisaccia som fintar, kliver förbi. Skjuter i en trea för Södertälje. Bra spelat, bra fart av Luleå. Tavarius Shine efter en assist av Corbin Collins. Gör en habil insats på bägge sidor av banan. Här kommer Walter Lindström. Samma defensiva taktik, man byter och så går man bort sig helt och hållet. Och då gör Erik Adams på det där viset. Väldigt enkla poäng. Bra försvara Barnes som stillar att Shine inte får bollen. Masamba prövar utifrån, har skjutit dåligt. Men börjar den andra halvleken mycket bättre. Hans första trea. Shine driver hela vägen, får inte i den, men Gilchrist är där igen. En av Luleås absolut bästa spelare, inte bara idag utan hela säsongen. Och Collins i backen, då driver Palmblad hela vägen och gör det bra. Skyddar bollen med kroppen och gör två nya poäng. Martin Palmblad. Collins har bestämt sig för att komma igång och det gör han alldeles rätt i, för det där är hans första trea för dagen, Corbin Collins. Till Garcia istället lyfter man den till Erik Adams som är helt fri. Då går han på dunk, blir tokblockad. Stilla stående igen, ingen rörelse hos Södertälje. Tuff trea, svår trea som Alexander Lindqvist sätter. Och returen, utan det blir Luleå istället igen genom Corbin Collins. Dryga minuten kvar och här står de och sover och Masamba vill sopa igen! Och så missar Masamba, men Gilchrist är där! Och vad gör Södertälje defensivt? Hemmalaget BC Luleå vinner den här toppmatchen med 75-68 efter att ha spelat väldigt, väldigt bra.